Jimmy, hva slags det? Amen! Da er han her. Sorry, Alan. Ja! Jimmy, hva gjør du? Nei, jeg vet ikke, jeg såg fel. Dumme huvud. Ja, fan. Ja, ja, ja. Nej, hon är i alla fall. Fan, sur jag hade blivit på det där. Hon är död på typ 1%. Den där ringen är typ den enda spelparoringen som droppar. Så jag antar att Tilius måste ner.